Och varmt välkomna till dagens livesändning. Jag heter Katja Riese-Karlqvist och driver mäklarfirman Homnet Spain här på Costa del Sol. Och idag blir det lite spontant igen för jag snubblade in på den här fantastiska lägenheten som ligger mitt på stranden i La Cala. Jag har ju promotat lägenheten bredvid länge men nu är den reserverad så därför är jag extra glad att jag har hittat ytterligare en i samma område. Och La Cala ligger som sagt i Mijas och det är ju en av de större kommunerna här på Costa del Sol och ligger mellan Fuengirola och Marbella. Och här är fantastiskt fina stränder och La Cala by är så trevligt. Det finns mängder med restauranger och barer. Man har lokal marknad och allt är toppen, mysigt och nära till här. Så att jag ska visa i denna lägenheten. Det är en takvåning som har två sovrum och en helt vidunderlig utsikt. Så ni ska få se, ska jag vända. Så jag befinner mig på terrassen här. Och här ser ni då bort mot La Cala by. Och det tar väl inte mer än 5 minuter att gå dit så har ni stort utbud på restauranger och trevliga affärer och väldigt fin strand. Man kan också gå åt andra hållet. Nu ser ni inte här men då kommer ni bort till en av mina favoritstränder som heter Wassa Beach. Och ovanför där har de också uthyrning av dykarutrustning och sånt här. Och här är väldigt populärt för kitesurfare också lite längre bort här mot Fuengirola. Och Fuengirola ligger ungefär 5 minuter med bil härifrån. Och det här är då den här fina terrassen här uppe. Med det här vackra, vackra golvet som de har lagt där. Så här står det 2 solstolar. Man kan göra mycket mera. Här finns vatten. Och det finns också el ifall man skulle vilja ha upp kanske mer som ett utekök här. Här har man valt att ha tvättstugan då. Så det är också väldigt smart. Så det är ett litet förvaringsutrymme här. Jag går runt här. Så att här är ju verkligen stort och bra och underbart vackert. Nu är ju klockan strax efter 3. Solen står rakt upp här. Och den kommer att gå ner strax bakom här. Och på vintern så går den faktiskt ner rakt ut här. Och det är sagolikt vackert att se när solen går ner i havet. Jag går ner en våning. Och så kommer vi då till den andra terrassen. Som är väldigt mysig den också. Här har man en sån här härlig tunna, vintunna. Jag ser ju här. Det ligger ju väldigt nära den här andra vägen här. Inte betalvägen, den vanliga N340. Men är du här så varken hör du eller ser du någonting utav vägen. Utan det är bara havets brus. Ja, då mår man riktigt, riktigt bra. Här är lite stenigt just nu här nere, men det går absolut att bada. Och lite längre bort här så är det väldigt fin sandstrand och likadant åt andra hållet. Och de brukar faktiskt fylla på med sand där, för det behövs. Just nu i år har de inte gjort det, om det beror på covid eller vad det beror på vet jag faktiskt inte, men det kanske kommer. Jag blir så glad när jag är här alltid, det är så himla himla fint och den här är verkligen en hemtrevlig lägenhet. Den hyrs också ut med stor framgång. Om man vill köpa den som en investering och hyra ut så går det alldeles utmärkt. Här är då köket och så har man då valt att ha en arbetsplats. Alla jobbar ju hemma nu för tiden så då behöver man ett snyggt skrivbord. Det tycker jag var väldigt vackert det där. Marrakesh heter ju den här urbanisationen och som ni ser det är liksom med de här marockanska detaljerna. Köket här är nytt och snyggt. Man har valt i den här lantliga stilen. Man är väldigt fräscht allting och väldigt fint. Och det är lätt om man nu tycker att det här tar för mycket plats så kan man riva ner det här och öppna upp och få en helt annan yta. Det är inte några bärande väggar de här utan det är bara en liten detalj. Man kommer ju också nu att göra, här är gott med förvaring också, strandpromenaden som ju ska löpa från Närsjö ända bort till Estepona är ju på gång också att färdigställa. Så den kommer ju gå faktiskt bakom här på andra sidan. Här är då gästsovrummet. Och det kommer ju också att höja värdet
på det här läget, anser jag, när man kan gå eller cykla även in till Fuengirola härifrån utan att behöva vara längs med motorvägen. Här har vi ett gästbadrum. Också med dusch, och det är också väldigt, väldigt bra. Och sen har vi det underbara master bedroom här. Och vad, tänk att få vakna upp så här bara. Man kan inte bli annat än glad. Och det är bra med platser och förvaring och snyggt med garderober. Och här har vi också ett stort och fint badrum med bra med dusch och träimitation på golvet. Mm. Jag vet ju att det här är en dröm för många att ha en lägenhet vid havet. Och det förstår jag. Det är faktiskt min dröm också. Någon dag kanske den blir sann. Man vet aldrig. Nej, så att jag är jätteglad att ni hängde med och tittade på den här vackra lägenheten strax utanför La Cala på stranden. Begärt pris för denna är 399 000 euro. Det går alltid bra att komma med bud, men jag vet att de gärna vill ha nära det. För de älskar också sin bostad här. Tack för att ni tittar, och glöm inte bort att jag ger en förlängda arm här på Solkusten. Det är bara att höra av sig om ni har några frågor eller någonting ni vill veta. Tack så länge, hej då!